okej, så här är det ju. Motion ska ju vara bra mot allt. Det är ju alla säger. Alltså motion behövs. Och det är, jag håller med. Absolut. Men lider man av depression så den går inte över för att man går ut och springer. Jag är ganska dåligt just nu. Jag är ganska slut. Det har varit väldigt mycket. Så jag är väldigt stressad. Jag har väldigt mycket problem med min diabetes för tillfället och så. Så att, och stressad, ångest, sånt där. Så att, då, perfekt. Inte att jag har det. Men det blir perfekt att testa och se om motion kan göra någonting. Jag var ganska dåligt nu innan, så att se om jag mår bättre sen. Jag ser ut som att jag vet vad jag gör. Jag har ingen aning om vad jag gör. Jag har hundar med. Fy fasen alltså. Det här är skitjobbigt. Seriöst. Jag är trött bara att ta mig till skogen. Nu är det nedför spökena. Så det är okej. Jag klarar det. Men det är inte kul. Det är redan tråkigt. Och att springa med en hund som ska nosa överallt. Nej. Det är tydligen ingen bra idé. För nu ska han kissa. Men annars hade jag varit tvungen att gå ut 2 gånger. Det hade blivit dubbel mot hon. Så då klart jag passar på. Och jag är helt slut. Och så har jag ett dagis bakom mig. Så jag är skiträdd för att jag går förbi där, för jag kommer se så dum ut. Att jag ser sjukt proffsig ut i kläderna, men mitt sätt att springa, det är inte vackert. Och de är såklart ute och leker, så jag är lite rädd. Så kommer dessutom en uppförsbacke. Jag går förbi dem. Och så springer jag sen. De pratade med mig. Alltså jag tog mig förbi. Men de pratade med mig. De sa hej. Så jag ger upp. Det här är... Jag mår inte bättre. Man mår ju inte bättre. Alltså... Samtidigt som man motionerar. Men det känns som att jag ska dö. Det här är liksom dödligt allvar. Det finns ingen lek i det här. Jag tycker nog jag mår lite sämre av det här. Faktiskt. Ja, man måste bli glad. Det blir man om motion, förstår du. Ja. Ja, usch. Så, okej. Åh, herregud, jag har säkert sprungit 100 meter. Oh, shit. Mina ben. Okej, jag kom. Okej. Alltså. Och så har jag... Och så har jag mensvärk. Det känns som att jag ska dö. Kanske jag gör. Det här var världens sämsta idé. Åh herregud, men jag ser. Alltså, jag ser ut som att jag skulle kunna på något vis sporta, kanske. Jag känner mig sämre som en människa. För att jag är så dålig. Så jag känner mig misslyckad och sämre. Jag har ont. Jag är andfådd. Jag är fikasugen och säkert en massa myror på mig. Att springa är inte min grej alltså. Fy gud! Jag sitter upp. Okej. Åh nej! Det är fullt av något sånt. Det är fullt av natur på mig. Jag gjorde det! Åh herregud. Åh gud. Alltså man mår inte bra av det här. Det här är
smärtsamt. Det är ont. Det är ont. Det är ont att andas. Till och med. Nej. Nej, jag har gjort mitt. Jag har gjort mitt. This is it. Det blir inte bättre än så här. Jag får riktigt tappa nycklarna. Jag kan ju behöva gå hur långt som helst tillbaks nu. Men gud! Jag orkar inte. Är det så här det är att gå ut och springa? Är det så här det är? 'Cause I don't like it. Gud, det är ju en riktig gaffelhutsningen. Det är en riktig gaffel. Titta! Jag hittar dem! Oh! Här är dem! Åh, jag hittar dem! Oj, oj, oj. Jag tittar, Egon. Du var ingen hjälp alls. Kom, då går vi tillbaka. Egon var ingen hjälp. Det såg ut som att han letade. Men han letade uppenbarligen efter något annat. Men jag hittade nycklarna. Sen sprang jag hela vägen hem. Nej, det gjorde jag inte. Jag tror aldrig jag gått så långsamt. Jag är helt slut. Alltså jag stod i stort sett still. Ni kan tänka er att jag stod still och bara röra sig lite framåt. Alltså jag var helt slut. Jag är helt slut. Fortfarande. Slutsats. Alltså det gick ju inte jättebra för mig. Nu tappar jag nyckeln. Och allting. Jag hittade en gaffel. Så det var inte helt fel. Jag mår sämre. Det är jobbigt att andas. Jag känner mig misslyckad. Jag känner mig jättedålig. Motion kanske hjälper. Men man måste ta sig förbi det här fruktansvärda. Okej, det var bra för mig. Så mycket kan jag säga. Mår jag bättre än... Jag vet inte. Fika, det blir bra. Suck alltså, säger jag bara. Tack för mig. Nu ska jag titta på TV. Glöm inte att följa oss på YouTube. Länk finns nere i beskrivningen. Glöm inte att ge tummen upp om ni gillar våra videos. Ja, och ni får jättegärna dela och kommentera allting.